Shalom shalom بيتسابق زابير أملاخ كميت سنيحكم. Shalom Guds församling, Guds frid. لو مدما نزبلت أما عالت زبلت أكال بالبروغرام حزنا لكم متينا لنا. Och idag har vi förberett det bästa ordet för den bästa dagen för er. لو من كافولوك قال صادق كمشيدنا بس يتبع البلي. Och dagens ord är den rättfärdige är trygg som en lejon. مثالي إسرائيل شو مونتن تصعده. Ordspråksboken kapitel 28 vers 1. رزي أن سوقهم زي يقول لهم يهدمو صادق عندنا كمشيدنا بس يتبعه. Det står: de gudlösa flyr fast, ingen förföljer dem. De rättfärdiga är trygga som lejon. صادق كابت حدا أبيوتو زر أنت يتدايلكم من يتبعتنا ينفس كلسيو. Så om ni ser en rättfärdig, en av hans resultat är att han är trygg som ett lejon. مخنياتو منفس كلس كابت حدا أبيوتنا حيزلنا دمتة تبعتيو. För en av de sakerna som den heliga ande har kommit in i våra liv med är frimodighet. That's why صادق ناي منفس كلس تبعت extraordinary زخونة تبعتابو. Därför den rättfärdiga har en extra frimodighet genom den heliga ande. صادق أبيوت تبعي. En rättfärdig är en frimodig i livet. نصادق كم شدنا بسايل مسيلو مزعف قدس. I Ordspråksboken står det: den rättfärdiga är trygg som ett lejon. أنبسا أن حريخمو ما انتل ريون حرماز ريون كل حدين رو. För en lejon, om han ser en elefant eller om han ser en råtta, det är samma sak. نعوز الرأي مبلعت راح. Det enda han ser det är mat. اتناتو attityd بتاعم تبعي. Hans sinnesätt, hans attityd är väldigt annorlunda. That's why أنبسا ترى رأي كله فور حجمر. Och det är därför när man ser ett lejon, alla blir rädda. أنبسا تبع زخونة خاب كلهم إنساتات زبرت عن زعبين سلون خونة يكون. Varför att han är läskig, man blir rädd, det är inte för att han är den starkaste och största av alla ويلما djur. أنبسا كفر راح تتخيل خاب كلهم من العلوسوس اللي زعبين يكون. Och varför att folk är rädda för honom eller andra är rädda för lejon, det är inte för att han är den största. اتناتو attityd. Det är för att det är hans attityd. نايت attityd عنه. Hans attityd är en väldigt frimodig attityd. بتاعم تبعي. Han är väldigt frimodig. سلازم بس تبعي. Och därför han kallas lejon. إذا سلازم نتصادق بنبسا مسيلو مصعف قدس. Och Guds ord ger liknelse om den rättfärdige som ett lejon. كونتاتي عبا كونتاتي ناس كم شدنا بنبسا تصادق تبعي. Så även om situationen är bra eller dåligt är den rättfärdige trygg som lejon. كل نجارات كسعري عوتي دبل مايند سات كملونا. Vi behöver alltid en tankesätt som säger vi ska lyckas i alla omständigheter. كل نجارات أزينا تبعتكم كونا لنا. I alla omständigheter behöver vi vara trygga. كفت حدا ناي منفس قدس تبعت أبيوتنا ندا تقلت أزغير بمنفس قدس كل جيزي نملا أنت قيني. Så en av de sättet att vi ser att vi är trygga för varje gång i vår kristna liv, det är när vi blir fyllda av den heliga ande. من أنت جل كريستيانات منفس قدس كلهم تبعت ديكون. Varför är vissa inte frimodiga när de har den heliga ande? مخنياتو بمنفس قدس كملو جيزي بلومن. Och det är för att de ger inte tid för att de ska fyllas av den heliga ande. That's why أبوزح نجار تبعت يتريلهم ليخ. Och det är därför man ser inte frimodighet i deras liv. منفس قدس كمان أننا نحرج ميرو كم بتبعت يتمال أننا. Men när den heliga ande börjar fylla oss så börjar vi bli fyllda av frimodighet. نهيوت بتبعت كم نقط ما يتكبرنا. Då börjar vi leva livet i frimodighet. مصحف قدس كزارو كله قبل حوالات معرف 4 3 حدا. I Apostlagärningarna kapitel 4 vers 31. مسلمونو خاطات أكيبهم لازلو سفراتنا وصت كلاتهم كأمنفس قدس ملؤ قال أملاخون بتبعت تسارو. Det står: när de hade bett skakades platsen där de var samlade och det uppfylldes alla av den heliga ande och förkunnade Guds ord med frimodighet. يسي منفس قدس أقدمهم تقبلهم يوم. De hade redan tagit emot den heliga ande. أما عرف قلت تقبلهم يوم. I vers 2 hade de tagit emot den heliga ande. جيجن بزعبا مقبلا يكون نزارب سولو. Men här pratas det inte om att ta emot den heliga ande. بزعبا مملا يتسارب سولو. Här pratar det om att bli uppfylld. سلازي مصحف قدس منفس يملاكم دبل. Därför Guds ord säger: låt anden fylla upp er. مملا منفس قدس يو نيجزي أبي رابي وتبع تقبلك. Att bli uppfylld av den heliga ande, det är det som gör att man blir frimodig för Gud. نهاورات كلهم مستسقهم هاجر مستسقهم حلفت مستسقهم عبيت مستسقهم نبطلت عتيم بمنفس مستمروا انتجنا خالد خونتات سقون مرت بعثنا قالوا للزرب منفس كبسيرو. Så när apostlarna blev klämda och när de pushade av städerna, av folket, av landet och även de äldste, då började de be, och när de bad så blev de fyllda av den heliga ande som gav dem frimodighet. بمنفس نخنبلا جيزينا عندك. Så vi behöver ha tid för att bli uppfyllda av den heliga ande. أب كل نجاراتنا أب حدارنا أب سرحنا أب أقول قمتنا أب هيوتنا أب تمرتنا أب كله وكل خونة تبعت كرلونا. Och
du kommer börja få frimodighet i alla områden. I vår äktenskap, i vår skolgång, i vår arbete, i vår tjänst, i alla områden vi har. Thank you so much. Ni är värdefulla och segrare.